Hej och välkomna till Annikas liv. Och eftersom jag precis köpte det här vintage glamour stuff, så tänkte jag, när jag läste det här så insåg jag att det kanske är så att jag måste göra en liten makeover på Annika. Ja, för alltså, det var inte alls länge sedan som vi gjorde det, men hon har blivit vuxen nu. Hon kanske vill förnya sig ytterligare. Ja, och här har vi ju Annika som står här och tittar på Lilan som ser lite grin ut, tycker jag. Ah, ja. Där fanns en spegel, jag visste väl det. Change appearance. Går vi dit och fixar det lite snabbt. Oj, vad alla är generade. Då gör vi så här, vi gör en ny stil. Kan göra en ny innestil eftersom ute finns ju typ inte. Så om man gör så här. Så. Då har vi den stilen där. Då har vi liksom kopierat den. Jag gör alltid så, jag bara lägger till den. Och då ska vi ha lite kläder. Varför kan man inte trycka på alla kläder? Det skulle jag vilja. Och sen så tar vi ju naturligtvis och kollar vad som har kommit med det här. Vad heter det nu igen? Luxury Party? Nej, det har vi redan haft. Vintage Glamour, så heter det. Så var det. Ja, för att Annika... Oj. Okej. Annika vill ju börja ett glamoröst liv som sångerska. Och varför inte försöka klä sig passande? Aha, okej. I see what you did there, tror jag. Det ser ut som en morgonrock. Ska man ha det? Det finns andra färger också. Svart är ju liksom lite Annikas. Men alltså, jag tycker inte detta ser bra ut. Nej, nej. Och det här ser bara... I'm sorry, men det ser tråkigt ut. Ja, men det här kan väl vara lite elegant då. Kan jag ha sådär. Men ja, jag tryckte för den där. Ja, det var ju bara de här tre. Vi kan ju kolla, om man är man så kan man ha det här på sig. Vi kan kika om det finns någonting här. Nu har jag ju lokaliserat den här. Där är den. Alltså, varför ska man hänga ut tuttarna på det här sättet? Va? Jaha, för att det gör det. Jag tror vi trycker för den här feminin igen. Men den här tröjan såg väl rätt okej ut. Ska vi ha en... Annika har ju kört väldigt mycket svart. Och nu känner jag så här... Nu är julen över, nu är det väl nyår ungefär. Bottoms. Ja, ja, jag kan ju hålla med om att det ser lite mer vuxet ut. Men om det ser bra ut... Alltså, nej. I'm not sure. Men kanske om vi liksom piffar till det med alla de här örhängena och det. Undrar om det kommer något sånt. Alltså, jag tycker det är förskräckligt dåligt med örhängen och sånt. Men det kom faktiskt lite grann. Här har vi... Vad fina örhängen. Eller de här kanske. De är lite eleganta så. Eller varför inte ett... Oh my god, nej. Den där passar ju tillsammans med den där kanske. Det kan jag känna. Ska man kanske... Kanske vitt. Tror ni om det där? Annika ser ut att gilla det, men vi måste fixa annat smink. Hallå. This does not work. Kan man se om det fanns någonting i packset för det också, eller? Nej! Ingenting. Nothing. Nej, det var ju tråkigt. Okej. Okay. Så inte det då. Det var ju den första ögonskuggan Annika hade så. Mamma. Ja. Den var ju lite vågad. Jag tror vi kör så där, men vi får mjuka upp läpparna lite. Det här funkar inte. Ja, för det där har varit mycket bättre. I don't know. Jag saknar ett par ögonfransar. Vilka ögonfransar brukar hon ha? Men det ser väl ganska bra ut. Jag vet inte. Jag tycker inte det blir som det brukar. Man kan ju kolla på en av de andra. Jag kan lappa så jag kan kissa. Ja, det kan du göra. Här kan vi kolla vilken hon har. Den har hon tydligen. Okej. Okay. Ja, men då sätter vi den på den här också. Så. För det är hennes liksom utseende. Nya skor måste vi ha. New shoes. Kom det några skor då med glamourpacket? Det borde det ha gjort. Annars blir jag sur. Varför säger jag glamour? Ja, det heter glamour. Det är därför. Men varför... Jaha. De här var tydligen eleganta. Alltså, Annika har högklackat. Alltså, då menar jag högklackat. Väldigt högklackat. Heels. Här är nytankat. De kan man ha. De är skitkonstiga. Det finns olika färger. Men om man ska hålla på så här, då får man ju nästan se till att det ska vara samma färg där uppe. Vi kan ju köra vitt då. Så.
titta, varför kan jag inte zooma in här nere när jag håller på att titta på skor? Nej, det går inte. Det var rätt konstigt för det största hela. Vi byter hår också. Kom det några nya hår eller? Ja, det gjorde det. Mamma. Okej, med den här hårstilen. Den funkar inte alls. Men nej, det kom ingenting. Du behöver inte kissa då. Ja, med den här hårstilen så funkar ju hela den här klädseln plötsligt. Det ser väldigt mycket mer vuxet ut, kan jag tycka. Undrar om det finns något så här armband eller så. Nej, det fanns. Vad är det här? Jag hade någon form av klocka. Vit såklart. Så, och någon liten länk. Eller, ja, en annan klocka. Om man vill ha klockan på fel hand eller på så här. Men varför skulle man vilja ha två klockor på sig? Hallå, är du knäpp? Ja, jag tror vi tar bort den där. Så, det funkar väl bättre. Så, färdigt! Oj, jag såg inte ens att det satt så här fina spännen i håret. Det var ju bra. Det passar jättefint. Men, alltså här, alla har så här ställt sig upp. De bara, tomten laddas, stå upp. Mamma. Ja, vad är det? Ja, det blir jättefint det där. Du är väldigt bra på att bygga Lego. Det kan man inte. Den där är lite pillrig. Ska mamma hjälpa? Nej. Nej. Den här. Den ska ju vara först. Nej, vi får väl kolla vad... Aha. Hade hon inga önskningar eller har jag tryckt bort dem? Eller hon lyckats med dem redan? För nu vill hon ta en brohug med någon. Ja, nej, men man kan väl starta en sån här samling också. Stay here. Får vi det? Nej, vi får inte göra det. Det var ju tråkigt. Men varför inte dra till kaféet då? Eller har vi... kan ju ta den här önskningen eller istället. Prata med någon. Gärna en komplimang. Och han stod närmast. Det var därför jag tog Zion. Nu fick hon en ny önskning här. Oh dear. Annika vill gifta sig med Leland. Hur ska vi lyckas med det då? Jag tycker att han ska fria. Om vi är riktigt romantiska med han så kanske han friar. Tror ni det? Vad vet vi om Leland? Han är romantisk så att han kanske gör det. Jag tycker den här stilen varit rätt bra faktiskt. Hon ser ju elegant ut. Precis som det var meningen. Var tog jag med? Där igen. Oj. Mår han inte bra eller? Han är spänd. Kan vi ge han en massage kanske? Ask for massage. Give massage. Men, hallå, Leland. Varför går du? Jaha, han tänkte säga, jag går och badar. Kan man bada med någon? Nej, det går inte. Men vad gör du? Han bara... Jaha. Ja, men det här är ju passande. Det är sånt man gör när man kommer hem till någon. Man bara, jag tänker minsann bada. Ja, okej. Men då är det väl vårt nya mål i livet då, förutom att vi ska ju bli en stor artist förstås. Men det gör vi ju liksom lite... Oj, promotion task. Achieve level 2 of guitar or violin skill. Jaha, vi måste ha en gitarr också. Write jokes eller practice music. Ja, men då kan du sjunga för allihopa i alla fall. Var tog Lilan vägen? Han gick... Hallå? Det är så svårt att hålla ordning på alla människor. Oj, varför skäller du på mig för? Varför är du elak? Stop it. Hon är ledsen. Ah, ja. Här har ni en liten sång. Tycker ni om den? Ingen lyssnar. Gå och prata med Lilan sen. Det låter ju bättre nu när Annika sjunger i alla fall, men ingen bryr sig. And then that happened. Come partners in crime. Jaha, ja, det kan de ju göra. Så, men jag sa att du skulle vara romantisk faktiskt. Jag vet att det är jag som styr och att jag styr. As if, try not to be so frisky in public. You never know who's watching. What? Vi är på toaletten. Vad är frågan om? Hallå? Är det den här som står och tittar på mig eller vad är det för space-toa? Okej, nu går Leland också. Så klockan är 12 på natten. Har vi något behov av att sova i denna afton? Ja,
Vi kan ju ta en tupplur här. Det är fullt normalt att somna på folksoffor. By the way. Oj, vad hände här? Something crazy is going on down at the ruins. Wanna check it out? Okej, men ta med dig Lilan faktiskt, tycker jag. Det är kul att Theon kommer upp här när de är typ minus på romans. De gamla ruinerna. Är det verkligen så himla crazy här? Vi får väl hälsa på Faith då. Oj då. Jag tror inte, det verkar liksom, när man tar så här try to calm down så verkar det inte alls fungera bra. Hon är arg, jaha. Ge honom en massage. Tänkte ju göra förut, fick han aldrig någon. Här har vi skaffat värsta partiet. Det kanske är så att det är nyår, eller? Kan vi sätta dit, aha. Man måste sätta dit saker. Ja, det här tycker jag är så jobbigt. Man måste sätta dit saker här. Inte här borta där alla är. Liksom, varför finns allt det här utrymmet som inte jag får fippla med? Jag vill fippla med det. Gud säger till henne, jag vill i alla fall ha fireworks. Eftersom jag har bestämt att det är nyår. Ja, who knows. Strunt i det, jag hittar ju inte. Ni får ju bara parta in det ändå efter 12-slaget så. Här, ha en massage, Liland. Gärna komplimang. Gör bara romantiska saker. Här får man minsann göra det. Serenad. Då tränar vi på musik samtidigt som vi gör romantiska grejer. Det måste väl vara bra. See you next time. Vadå see you next time? Vad ska du dra? Varför säger han så här? Ska du gå nu eller? Jag säger nej. Oj, vad gör han? Vart hon så rädd för? Här är det by the way fullt med gamla spöken. Ja, det är faktiskt hennes mormor. Ja. Det var en lång serenad det här. Så, han är lekfull. Jag vill att han ska bli romantisk. Flörtig ska han bli. Smek han på kinden och sånt. Kom igen. Oj, propose finns. Men jag vill att han ska göra det. Jag hoppas att det fortfarande går. Förut så med MC Command Center så gjorde att det kunde hända automatiskt. Så jag hoppas att det gör det förr eller senare. Men kan han sluta vara lekfull och bli romantiskt lag istället? Suggestiv konversation. Amorous exchange. Det måste vara jättebra. Ja. Nej, lite gullig. Men varför slutar de att prata? Så jag blir så här, hur mycket mer romantiskt kan det bli egentligen? Men de kan ju gå och ha woohoo i en buske. Tjej, det fanns be enticing. Men man ska inte hålla på att ändra sig. Woohoo i en bush. Så, ja, man kan ju stå här och dansa och sådär. Kanske Annika borde göra det för sig. I och för sig! Hon borde ju kunna dansa fint på scenen också ifall... Ja, du heter Idun. Om man ska bli en stor artist så måste man ju kunna dansa fint på scenen som sagt. Då borde man ju öva på det. Så det kan de ju gå och göra. Det här var väl nice. Romantic. Snart börjar de ha haft mer sex buskar än i vanliga sängar. Det kanske inte är så himla fint. Annika har ju faktiskt en säng hemma kommer jag på. Hon behöver inte alls ligga och sova på någon jäkla soffa. Varför bjuder du inte hem Lilan till lägenheten? Men det kan vi ju göra sen. Det är ingenting som hindrar. Nu vill hon titta på det här. Tycker vi kan ta dance together faktiskt. Ska du stå där Annika? Alltså man kan ju dansa här. Men fast du är medveten om att du inte syns va? Alltså... The Sims. Du Annika, det är som att någonting har kommit emellan oss. Nu är hon hyped också. Jajamän. Nu blir hon väldigt flörtig. Gå och kläm lite på han. Alltså, sluta dansa då, om det är det som stoppar dig. Ja. Bara, jag är lite ledsen ibland. Nej, du är ledsen ibland, säger han. Han är fortfarande arbetslös. Kan inte ha något jobb? Nu är de playful igen.
Men varför ska du ta en tupplur nu? Jaha, nu är hon plötsligt trött. Har vi blivit av med den där buffen nu eller? Nej, det har vi inte. Jaha, men okej, om han gör så där, kan väl hon också göra det då? Det är fullständigt normalt. Vet ni om att det är vinter ute? Vet ni det? Ja, eftersom jag brukar avsluta när Annika sover så gör vi väl en liten paus här till nästa avsnitt. Så att ni får ha det så bra tills nästa gång. Skriv i kommentarerna ifall ni tycker att Annika borde fria till Liland om inte han gör det. Eller om vi ska fortsätta försöka få honom att göra det. Så får ni ha det så väldigt bra tills nästa gång. Hej då!